Äntligen kanske man ska säga så invigdes OS i Sochi i Ryssland igår. Let the games begin tror jag de brukar säga. Vi har med oss vår utsända Elisabeth Frerå som står i ett soligt Sochi. Nu har spelen dragit igång Elisabeth. Hur går snacket efter invigningen? Ja, som ni ser så är det ju en strålande dag här i Sochi och det blev ju en väldigt maffig invigning måste jag säga. Jag tror från rysk sida så är man ju framförallt oerhört lättad över att allting gick bra. Inga terrordåd, invigningen löpte som den skulle. Så att man ser nog det här som en bra start på OS. Det jag tyckte var intressant det var att när det ryska teamet kom in till exempel så gjorde man det till tonen av en låt av Tattoo. Som är en sång som... blivit otroligt populär bland homosexuella i Ryssland. Och det är som om de ryska världarna här försöker återta på något sätt HBT-rörelsens symboler. Ni har också sett de här handskarna som funktionärerna har med fingertoppar i olika färger som nästan ser ut som en regnbågsflagga. Men hur är det att jobba där nu då? Vi pratade om det lite innan du åkte där. Jag vet att du har lagt ut ganska roliga bilder, eller torftiga bilder skulle jag nästan vilja säga, på Facebook och sådär. Den maten ni käkar när ni är där. Ja, alltså det här är ett otroligt roligt jobb. Det är jättespännande, men det är inte alltid så himla glamoröst. Så jag tänkte att folk brukar lägga ut såna här bilder på sina fantastiska middagar på Facebook. Så nu tänkte jag att jag ska visa frukostarna vi har ätit här. Det kan sammanfattas med att allting är grått. Det är liksom pulverkaffe utan mjölk och så är det kokta havregryn utan salt och så vidare och så vidare. Så att vi stannade faktiskt på en bensinmack i natt och bunkrade upp med frukt. För jag tänkte annars får vi skörbjugg om vi ska vara här en hel månad. Så du drömmer redan nu om någon sån här riktigt härlig lördagmiddag eller något när du kommer hem då kanske? Precis, men det dröjer ju ett tag. OS kommer ju pågå i nästan 3 veckor. Precis. Elisabeth, du har ju pratat om att det ska vara att, på förhand också att det kan vara ganska svårjobbat och sådär att komma åt det man vill komma åt och så. Har du märkt av det redan eller? Ja, men det är ju otroligt mycket poliser. Alltså det här har man ju 2 nivåer av logistikproblem. Dels är det här med bildrättigheter eftersom det är bara 1 tv-bolag som har rättigheterna till OS. Så det är väldigt, väldigt begränsat vad man får filma. Så det är ju massa rättighetspoliser utöver allt. Och sen har du dessutom de här 70 000 poliserna och militärerna som är här på grund av hoten mot OS. Så att det är ju väldigt knepigt. Bara nu på morgonen har vi blivit stoppade 3 gånger av poliser när vi körde bil. Och så lägg till maten på det. Elisabeth, tack så mycket för att du var med och hälsa de andra från fyran här som jobbar och sliter under OS-veckorna. Ja, det kanske inte var den roligaste och godaste maten som Elisabeth och gänget där bjuds på. Men nu ska ni få träffa Linda Backman, kostrådgivare på Sveriges olympiska kommitté som har jobbat länge med att bland annat då att idrottarna ska fisa rätt mat och hur man ska tänka och sådär inför en sån här mästerskap. God morgon. Ja, vad tyckte du om Elisabeths bilder där på frukosten? Ja, det såg lite torftigt ut. Hon skulle kvalat in i truppen istället. Och det skulle hon gjort, ja. Eller så skulle hon varit här, för du ska bjuda med på en riktig powerfrukost här om en liten stund. Men du, jag måste fråga dig först, hur länge har ni planerat inför det här OS-et? Vad det gäller liksom det du är inne på? Rent kost. Ja. Många av de aktiva har ju jobbat under hela sin elitidrottsliga karriär med de här bitarna. För det är ju en viktig förutsättning för att kunna... träna all den här mängden träning de gör och tolerera och svara ordentligt på den och bygga kroppar som är ändamålsenliga och konkurrenskraftiga i den idrotten de håller på med. Men handlar det om att man inte ska kanske äta så mycket ny mat inför en sån här eller under en sån här tävling? Det är det som är unikt för själva mästerskapssituationen. Ja. Att vi har ju under de här åren, jag tror att det är ett 40-tal i truppen som har fått olika omfattande insatser då, beträffande kost och vätska att testa ut strategier som fungerar så att de ska kunna luta sig tillbaka på dem och äta ganska rutinmässigt när de väl är på plats så att inte det blir ett osäkerhetsmoment kring det. Tar ni med er egen mat till Sochi? Eller? Ja, det finns ju internationella kök där de aktiva äter matsalar där de aktiva äter alla måltider och där finns allting. Där finns europeiska kök och asiatiska och halal och vegetariskt. Så brukar vi komplettera med en del. Det har varit svårare i Ryssland än andra världsnationer att få in råvaror. Men lite grann har vi kompletterat med. Det är ju export och tull och sådär som sätter... Gör det svårt helt enkelt. Jag vet Gunde, han brukar ju ta med sig egen mat när han reste. Så att, men du, jag tänkte på, innan vi går in på maten, jag läste i veckan att det råder magsjuka inom en
en del i truppen så att säga. Ja. Hur gör ni då? För det är ju en mardrömssituation. Det där kan ju sprida sig. Ja, det är förfärligt. Hur gör ni för att... Vi har ju ett hotell då utanför OS-byn där vi har ett antal rum bokade dit vi evakuerar sjuka och där vi också har folk på plats som sköter om dem då. Så att, för att minska risken för fortsatt smittspridning i truppen. Och, de slängs in helt enkelt där och släpps och, ut. De som blev sjuka nere i Davos på pre-camp då, de fick avvakta med att flyga in. Men de uppgifter jag har är att de ska vara friska. Och... Bra. Det behövs. Maten nu då. Det här du har lovat att bjuda med på en riktig rejäl frukost. Lik den som de, många av de där tävlande kanske sätter i sig. Ja. Ungefär i alla fall. Ja, du får berätta. Ja, du får berätta. Och varför jag har gröten här... stående här borta. Ja, gröten puttrar där borta. Du kan gå och hämta den om du För här, jag känner igen mycket av det här såklart och det ser väldigt, väldigt gott ut. Varför har du valt just de här grejerna? Du får berätta. Det som jag vill att de aktiva fokuserar på i tävlingsdagen här då, det är ju att se till att det blir ordentligt med kolhydrater, långsamma sådana, undviker massa söta komponenter. Att det blir att man istället för att smaksätta gröten då använder frukt och bär och lite nötter har vi här. Istället för sylt eller russin eller snabba kolhydrater. Och sen protein och vätska. Bra fetter i nötterna och avokadorna. Det ska vara näringsrikt, även om det är viktigare att det ger tillräckligt med protein, kolhydrater och vätska. Mm, det ser vansinnigt gott ut. Mm. Men du, låt oss säga så här, att om några av trupperna hade ätit det här och sen så hade några andra ätit snabbmat till exempel. Kan man då se direkt att deras eventuella medaljchanser har minskat drastiskt? Visst, det är ju inte runt frukostbordet vi gör på de medaljerna. Visst, men det är klart man kan skaffa sig konkurrensfördelar med det här. Mm. Det är tveklöst så. Det är en otillräckligt med vätska eller kolhydrater den aktuella tävlingsdagen, det kan ju, eller en krånglande mage, det kan ju spoliera medaljchanser på en som på pappret, för en som på pappret ser väldigt stark ut. Ja. Mm. Du, nu vill jag köra igång. Vad ska jag börja med? Det här ser ju riktigt, jag tror jag börjar med det. En gröt jag visste inte om du vill ha mjölken i det. Nej, men jag har lite mjölk måste jag ge också, precis. För det här brukar jag brukar faktiskt köra med gröt på morgonen. Jag tycker det är väldigt gott. Mm. Men det här står jag med på. Vad är det som är så bra just med gröt? Berätta igen. Ja, i det här fallet när man då sötar med naturligt socker så att säga och inte en massa tillsatt socker så ger det ju långsamma kolhydrater. Mm. Så det ger ju en jämnare blodsockerkurva. Mm. Det gör inte att du... Jag står med på det länge så att säga. Ja, precis. Och det här är bra för oss icke-motionärer också. Eller för oss som inte är elitidrottare. Ja, men det kompletteras med proteinkällorna här. Som, enbart så där blir det väl lite kolhydratrikt. Du, tack så hemskt mycket för att du kom hit. Tack jag tänker knapra vidare här, väldigt gott. Och du ska till Sochi om någon vecka, va? Ja, stämmer. Och jag hoppas att magsjukan tar slut och allt det där, att de tar någon medalj i alla fall. Absolut. Tack för att du kom hit. Tusen tack, hej.